Hej allesammans och välkommen till en ny vlogg. Nu de närmaste dagarna så kommer ni att få följa med, för att jag och Fredrik sitter på tåget precis nu och ska åka till Zanzibar. Vi ska obviously inte åka tåg dit, utan vi är i Kalmar och ska åka tåget till Köpenhamn. Och sen ska vi flyga från Köpenhamn till Qatar, Qatar till Zanzibar. Och varför är vi i Kalmar då, tänker ni? Där bor du inte längre. Nej, det gör jag inte. Men min mamma bor utanför Kalmar. Och de har våran hund. Så vi har sovit där i natt. Och nu har vi lämnat från oss hunden. Det är ju fruktansvärt. Mår piss. Det kommer bli bra. Han har det bra. Ja, det är klart att han har det bra. Han älskar att vara som min mamma. Snälla då, han blir så bortskämd. Så, nu börjar vi våran långa resa mot Zanzibar. Ja. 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 Här står vi. Nu har vi tagit oss med tåget. Vi är i jättegod tid. Det var inga konstigheter överhuvudtaget med tåget från Kalmar. Och nu står vi på Köpenhamns flygplats. Och jag hoppas att ni hör mig bra trots att jag har munskyddet på. Nu ska vi försöka hitta säkerhetskontrollen. Men Fredrik har överraskat mig. För vad har du gjort med biljetterna? Jag har uppgraderat biljetterna till business class. Woo! Så vi ska åka bara vägen dit. För Fredrik fick en jättebra deal på business class. Det är annars jättedyrt. Men så vi ska åka business. Det är jättekonstigt. Så vi ska försöka hitta. Ja, men incheckningen har nog inte ens riktigt öppnat än. Eller vad det heter. Lämna väskorna. Så det ska vi göra och sen ska vi äta. Jag är jättehungrig. Är du taggad, älskling? Jag är jättetaggad. Nu är vi jättemycket på väg. Vad har du, älskling? Får vi åka nu? Nu har vi vår boarding pass. Blir vi godkända för allting? Blir vi godkända. Alla dokument är i ordning. Låt oss. Nu ska vi gå till loungen. Eller vi ska security check först. Security först. Ja. Nu är vi. Det här är Köpenhamns typ parfym. Och ja, men vad heter det? Tax-free eller? Heter det så? Tax-free. Vad har du valt? Den här har du doftat på några gånger när vi har varit, ja, i butik och så. Den luktar jättegott. Ja, det är alltså, jag ska se om jag kan få någon fokus. Det är alltså ISLs. Ja, vad heter du då? Det är en väldigt bra fråga. Det är ISL. Superfin. Kolla, nu är vi i loungen. Så här är utåt. Och loungen ingår ju när man har business class, eller älskling? Är det så? Så här ser det ut. Jag ska inte filma massa människor som inte vill vara med, men det finns massa mat och dricka och så. Så ska vi visa vad vi väljer. Det är typ en timme tills vi ska gå till gaten. Eller? Ja. Nu sitter vi och har tagit lite mat. Det är några grytor av några slag. Och sitter här nu och ska bara vänta. Jag tror att det där är vårt flygplan där borta. Det står ett Qatar där, Fredrik. Ja, men det är för litet. It's too small? Jag tror det. Mm-hmm. Det är inte så mycket folk som jag trodde att det skulle vara på flygplatsen. Faktiskt, det är väldigt lite folk. Vi har ändå varit ganska många gånger tidigare på CPH. Och då brukar det vara liksom så mycket folk att man typ inte kan ta sig fram. Men så är det inte nu. Alltså det, ni ser ju bara om jag vinklar bortåt. Nu är vi i och för sig längst bort. Ja, precis. Längst bort. Och här är det då alla flygen som går utanför EU. Så rent krasst så är det väl mindre folk här alltid. Men ja, ganska coolt ändå, tänker jag. Att det är så lite folk. Vi har precis gått på nu och jag har fått en liten dricka, en liten orange juice. Och vi sitter här, vi har fått jättemycket, det finns så mycket plats. Fått en liten necessär, så jag ska visa er mer av det sen. Men nu har vi alltså börjat åka, så det känns ju väldigt bra. Vi kommer komma iväg, det känns himla sjukt. Fredrik sitter i en sån här liten cocoon bredvid mig, så vi har varandra nära. Man kan också typ, man kan dra upp den här om man inte vill snacka mer liksom. Men jag tror att jag överlever. Nu ska vi då alltså flyga i 6 timmar? 7 timmar. Och sen så ska vi byta i Qatar. Och där i Qatar så har vi bara en och en halv timme typ. Men jag ska visa er lite mer sen när vi börjar flyga.
okej, så vi fick lite grejer. Nu ska vi se om min lampa funkar. Vi fick lite grejer när vi gick på. För det första har vi ju alla fått såna här protection kit som jag tar då med mun, vad heter det, munskydd, ja, allt sånt där. Sen har vi fått varsin SSR, jag och Fredrik. Det här är min. Det är en från det här märket, det är ett italienskt märke. I alla fall en, ska se här, om jag kan få lite fokus. Och det är en face mist, hydrating face mist. En moisturizer. Det är ett par såna här söta små öronproppar. Kolla, det ser ut som ett litet skal. Sen är det ett läppbalsam. En sovmask. Och strumpor om man fryser. Och det fick Fredrik också, han fick en annan SSR. Så, men han fick samma innehåll i dem. Så det fick man liksom på business. Nu har vi tagit upp i luften, så jag filmade lite. Vi ska se om Fredrik är med. Ah, Fredrik redan har fått sin champagne. Ja. So fancy! Do you like it? Har du smakat det? Thank you. Bra. Nu fick jag lite nötter. De kom precis och gav mig nötter medan Fredrik. Men det var gott eller Fredrik? Ja, jättegott. Vad bra. Jag tog rosé champagne. Jag tog rosé champagne. Du tog rosé? Ja. Mm, jag tog den vanliga, ja. Men den var god. Jag ska smaka av honom snart. Jag sitter och tittar på Wonder Woman 1984. Fick lite nuts. Ska plocka undan de här. Sen så kommer faktiskt förrätten. Sen kommer faktiskt, alltså man får en hel à la carte meny om man vill. Alltså från starter till efterrätt. Men jag valde lite bröd. Och en arabisk typ plate med arabiskt bröd, hummus och så. Och sen valde jag lamm var det. Så det och ett glas champagne. Så det ska jag dricka och äta nu. Det kommer lite successivt liksom, jag ska visa er. Ska jag fortsätta titta på min film. Det står här också. Exakt, vi ska se. Hur långt det är kvar på hela resan. Och vart, hur långt upp vi är och så. That's pretty... Ah! Där uppe är det exakt liksom... Nu står det på väldigt mycket arabiska där uppe. Väldigt lite förståelse från mitt håll. Men... it's pretty cool, I must say. Nu har min första rätt kommit. Jag har lite champagne kvar, Fredrik har tagit det till vinglas. Vill du berätta vad det är för något, om du har koll på det? Först är det varmt bröd. Åh. Ja, jag tror det. Sen är det hummus. Någon persiljeröra. Och sen någonting annat som ser väldigt intressant ut. Det ser väldigt gott ut, det luktar helt sjukt gott. Ja, det luktar helt gott. Jag återkommer när vi har hunnit testa mer. Det är lite svårt med fokusen här inne för att det är lite halvmörkt, men ja. Kolla, det är det sötaste jag sett i hela mitt liv. Det är en liten olivolja med chili i. Nej, Italian dressing står det. Kolla. Den är jättesöt. Det där brödet, kolla, de har liksom mushat ihop det i stycken. Luktar helt fantastiskt. Det luktar typ nybakat och det är varmt som sagt, som Fredrik sa. That is cool. Och vi har, det här är arabiska bröd va? Ja. Ja. Mm. Låt mig äta. Mm. Nu har min main course kommit. Och det är lamm, mashed potatoes, gravy och lite grönsaker. Fredrik avvaktar lite grann, ligger och snuttar på sitt vin. Jag tittar fortfarande, inte kommit någon längre där för att prata med Fredrik. Och nu lite sån här, jag har inte beställt någon efterrätt och ingenting för jag tror inte att jag kommer orka någon mer. Men den här ska jag gladeligen trycka i mig. Så himla gott. Jag beställde också ett glas Pepsi och så. It's nice. Jag har ställt det lite här uppe på kanten. Jag tänker att ni ska få vara med på min tugga. Alltså, flygplansmat ska ju inte vara. Åh, jäklar vad mörk. Den bara ramlar isär, det ser nog inte det. Men jäklar, den ramlar isär. Men jag ska berätta om jag tyckte att den här var god eller inte. Wow. Did not see that one coming. Jättefint. 100% god. Thank you.
Nu har vi gått in på Doha, hej älskling. Hello. Här precis bakom oss så hade de en temperaturkontroll. Så de tog våran febertemp under tiden som vi gick av liksom. Klockan är nu, vad är klockan lokaltid Fredrik? 23.35. 23.35 och det är 3 timmar framför oss, är det så? Nej. Eller? 2 timmar. 2 timmar, okej. Okay. Så klockan är egentligen inte jättemycket. Nu har vi ju gjort halva resan. Och nu ska vi ta reda på och hitta. Här ska vi stanna och titta. Här ska vi stanna och titta. Vart vi ska gå nu. Vi har ganska kort layover här. Typ en timme. Och precis som den här så är det ju business. Så att vi har ju mat och allt sånt där liksom inräknat. Så vi behöver inte göra någonting mer än bara hitta dit vi ska. Nu har vi stått ganska länge vid gaten. Men nu har vi äntligen fått... våran business. Nu sitter vi på den här lilla bussen typ som ska ta oss ut till ta ut oss till flyget liksom. Det är Asien, det är jätteskönt. Och vi är typ ensamma. Jättefina stolar. Aha, det är liksom som super fancy. Så excited, nu ska vi äntligen få sova. Jag vill äta lite grann, det känner jag ändå till. Och sen, för det är ganska många timmar som vi åt nu. Jag åt ju typ första timmen på förra flyget. Och är ändå ganska hungrig och sen är jag jättetrött. Sen är vi på Zanzibar. Hej Fredrik. Sorry. If you'd like, I can take a photo of both of you. It's fine, but thank you. Åh, vilken bra zoom. Åh. Så. Nu är vi på det andra flygplanet till Zanzibar. Hur känns det, Edlin? Det känns bra. Tror du att våra väskor är med? Ja, det tror jag. Har du en bra känsla för väskorna? Ja, en bra känsla för väskorna. Vad bra. Nej, så nu sitter vi på flyget. Nu ska vi förhoppningsvis få i oss lite mat i alla fall. Vi har champagne, det ska vi få igen. Jag behöver inte mer champagne nu egentligen, men det kan man väl ta en liten till. Och sen så... och sen så hoppas vi att vi kommer fram igen. I en del, det är fett varmt här. I Qatar så är det 20 grader varmt för det, va? Ja, lite drygt. Ja, lite drygt 20 grader varmt och det är fett varmt. Och det är efter midnatt. Ja, det är efter midnatt, ja. Det kommer ju smälla av, men det kommer bli så bra. Så jag ska visa lite mer sen om vi får lite mat och så. Jag börjar se rätt trött ut. Men det blir bra, så att de här stolarna är liksom lite mindre. Alltså business i det här flyget är liksom lite mindre. För att... det är ett mindre flygplan. Det är ett mycket mindre flygplan, ja, precis. Förra var det... 250 platser, alltså passagerare. 170 på detta. Det är ganska stor skillnad liksom i storlek. Men det här blir jättebra i alla fall. Alltså det är supermycket fotplats. Ni ser det jättelångt kvar här. Och sen kommer man ju kunna lägga ner, vad heter det, hela kroppen liksom. Så det kommer nog bli asbra tror jag. Tror inte du det? Jo. Nu ska vi slappna av. Please fasten your seatbelt to take off and insert the metal end into the buckle to fix. And to adjust. Den var så god. Fredrik har fått sin första rätt nu. Hur känns det, älskling? Det känns väldigt bra. Det är väldigt hög uttime. Det ser jättegott ut. Det är alltså lobster någonting. Ja, någonting med lobster. Någonting med lobster. Jag tittar på Batman Begins. Och jag ska snart få precis samma sak som jag beställde förra gången. Men den är god. Den var jättegod. Vi tänkte att vi skulle vi tänkte faktiskt att vi skulle dela lite grann. Den här är så gullig, visar den på kameran för dig. It is cute. Och här var då min. Och jag tog den mest för att den här var så jävla god. Alltså, om du är eftersom den heter arabiska någonting. Om du är van vid arabisk mat, kan de berätta för mig exakt vad som är i en sån här. And I will eat it. Det är typ som en örtgrej. Väldigt oklart, men så gott. Så nu ska vi äta. Titta på Batman. Det första var jättegott. Det här är kycklingfilé. Det ser ut att vara lite zucchini, gravy, mashed potatoes. Ser jättegott ut. Hoppas att det är det också. Fredrik har valt samma. Så den här ska vi käka. Sen ska vi sova.
Vi har gått av flyget i Tanzania, eller det är Zanzibar här i Fredrik. Här borta bakom mig, jag ska inte filma för noga, så är passkontrollen och visa grejen och allting. Och nu har vi blivit godkända för att visa. Även väskorna var här när vi var färdiga med visa, att vi behövde inte ens vänta på dem, eller hur Fredrik? Så nu är det redo, nu ska vi åka till hotellet! Saker har gått lite för smidigt hittills, eller hur Fredrik? Ja, det är gott. Nu står vi på utanför flygplatsen, så här ser det ut bara. Det är jättefint och jättehärligt och jättevarmt, verkligen. Alltså klockan är 7 på morgonen och det är fruktansvärt varmt, hela jag har svettats bort. Det kommer ta lite getting used to. Men, de har tappat bort våran transfer, heter det transfer? Ja, ja, våra namn fanns inte med på TUIs listan. Nej, precis. För en taxi. Så, vi står bara här och svettas. Ja. Medan alla andra åker iväg i sköna och ser bilar. Oh ja, vi kanske överlever. Det är inte så jättevarmt. Jo, det är lite varmt. Jo, nej det är det inte. Men det är klibbigt. Ja, det är jätteklibbigt. Mm. Nu sitter vi i taxin. Är du taggad? Det jag ser nu längst fram framför oss, jag vet inte om ni kommer se, så är det... It's a storm coming. Är vi precis innan eller precis efter regnsäsongen, Fredrik? Ja, regnsäsongen kommer ju efter detta, så vi är innan, ja. Så det betyder att det kan vara lite smådåligt väder vissa dagar. Ja. Det visste vi när vi bokade alltså, men... Men det är aldrig dåligt hela dagen, utan bara... Nej, hela. Typ som stormar, typ så här, som, ja, glider in. Så det blir nog bra. Jag står på resorten, vi har fått en liten apelsinjuice och det är så varmt. Så här ser det alltså ut på innerdelen utav poolen, den här delen som är liksom i själva lobbyn typ. Hur känns det Fredrik? Det känns skönt. Nu ska vi, nu tyckte de att vi skulle äta frukost och sen kunde vi försöka in. Men först ska vi gå byta om, Fredrik ska få byta om på toaletten så han slipper ha jeans på sig. Känns lite overkligt kanske. Lite varmt. Lite varmt bara. Mm. De sa alltså till oss då att gå ni och ät frukost. Och sen går ni, så får ni ert rum sen. Och we are not svåra på det så att säga. Och jag har redan hittat pannkakorna, så ni vet ju vart ni kommer hitta mig närmaste 2 veckorna. Det här blev min frukost idag. Det är en våffla, 2 pannkakor. De ser ut som svenska pannkakor, men jag vet inte riktigt. De kanske inte smakar som det, men det ser ut som det. Och så tog jag massa vattenmelon och lite mango. Fredrik har redan hunnit stupa i sig lite, men han tog lite blandat. Har du gott? Ja, men det smakar bra. Mm. Som sagt, det är en jättestor frukostområde där inne. Men jag hinner visa er det mer i veckan. Nu vill vi bara äta och njuta och checka in och vila. Så får vi ta det från det. Okej, okay, så det här är ingången till vårt rum. Här har vi en spegel. Här inne har vi... Alltså det här rummet är stort. För det första så är det... 2 stycken duschar. Och sen är det liksom ett helt rum här med 2 stycken typ. De är inte riktigt dubbelsängar, det är väl 120 sängar. Med liksom TV, kyl, allting. Garderob här, superfint. Och sen här är our bedroom. Jag vet inte riktigt vem som ska sova i de andra, men det får vara som det är. Och här, kolla. Oj, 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 oj. Kolla, kan man öppna här Fredrik? Det är klart man kan. Vi ska se. Vi ska bara lokalisera hela hur det funkar. Åh, oh, det är ett myggnät också. Kolla, och så har vi en... Det här är då den lilla poolen. Nej, Fredrik får inte upp den, men vi löser det. Där är i alla fall den lilla poolen då. Och där ser ni att det är en bar. Det sitter en stackars herre där borta. I en liten bar. Ah. Fredrik hjälper oss. Kolla. Fredrik står och helgraderar sig med solskydd. Hur går det bubbis? Det går bra. Tar du tillräckligt? Det tror jag inte. Nej. Jag har tagit på mig min bikini. Den här köpte jag på ASOS.
någon gång nu här innan vi åkte. Tjena hörni, jag är redan röd i ansiktet trots att vi har full solskydd på. Jag tänkte att jag skulle plocka upp min resväska lite, för att jag tycker inte om att ha den upp, eller alltså packad hela tiden. Eller vad man ska säga, jag vill plocka upp den. Så det ska jag göra nu. Så jag ska hänga in lite i garderoben och så, så att det är lättare att se vad jag har rent och sådär. Så det ska jag göra nu. Sen så ska jag och Fredrik, idag blir det en jättelugn dag som sagt. Vi har ju typ inte, alltså vi har ju sovit på flyget och så, men inte supermycket, om jag får vara helt ärlig. Ah, det var våra jackor som Fredrik hade hängt in. Inte supermycket liksom. Så jag tänker att det blir lugnt idag. Vi ska äta gott, dricka lite drinkar, bada, sola. Och så kanske någon aktivitet imorgon typ. Men nu ska jag plocka upp den här, tänkte jag. Fredrik glömde sina solglasögon. Så i den här bungalowen, tror jag att man kallar det, så sover vi. Som jag visade, det är lite inne då. Nu har vi varit inne bara plockat upp lite mer. Jag har bytt om till bikini för att den andra knäppet typ gick inte sönder, men den åkte upp hela tiden. Så jag tog en annan bikini. Och sen när man går på området så ska man ju ha kläder på sig. Så jag tog bara en jätte, de här är så sköna. Jag älskar de här när det är varmt. De är från H&M. H&M har olika sådana här varje år i olika mönster. Och jag har flera stycken sådana här. Och sen har jag mina Shimmy 008 kanske. Och en gammal H&M handväska med lite så här, jag kan lägga kameran i och lite sånt. Nu ska vi gå, här var den här då lilla poolen, eller man säger, som jag och Fredrik precis var bara och blötta oss lite i. Den är precis utanför våran bungalow liksom. Men nu ska vi gå till den lite större, kolla lite på stranden, kolla vart allt ligger och lite så här sighting på resorten bara. Och sen vid, klockan är bara 11 på dagen nu, för vi kommer ju så tidigt i morse. Och vid klockan 1 eller någonting sånt, då kommer Tui, som vi valde att handla resan via, de har typ en guide här på Zanzibar. Och de, ja, han kommer och visar oss lite olika aktiviteter som vi kan hålla på med. Så det ska vi kolla lite så vi kan boka in lite inför veckan. Här kommer han, mannen, myten, legenden. Du ser ut som en medelålders man. Är du en medelålders man? Nej. Jo, jag tror att du är det. Nu har vi gått till en annan pool bara för att se lite. Vi gick på jakt efter, det finns en jacuzzi-bar som vi inte har hittat än. Men vi tänkte vi tar ett litet paus här. Och badar, Fredrik kollar på Jesus klar. Badar och solar lite grann innan vi fortsätter att utforska lite mer. Så himla fint. Fredrik, har hittat en kompis. Ja, jag har hittat en kompis. Hej hjärtat. Här bakom oss, precis här, så är själva lunch. Oh, jag har en katt här. Här precis är lunchrestaurangen. Och vi ska gå och käka lunch om en liten stund. Men vi ligger vid poolen och bara glassar oss. Nu har vi gått till den, vi bara flyttar oss hela tiden, men vi håller bara på att utforska lite. Nu är vi vid den stora poolen som är liksom vid typ receptionen och maten och så. Håller på att torka lite innan. Innan vi ska gå in och käka lunch. Perfekt, jag filmar nu innan det kommer in någon. Vi var först till lunchen. Det är ju lunchbuffé, här är det liksom frukt och massa härligheter. Mer så här kallt, alltså typ sallader och så. Bröd. Alltså, det är så mycket gott. Kolla den här, Fredrik. Cucumber salladen. Oh, my god. Och sen är det då så mycket, alltså hur mycket som helst. Och så på utsidan här då, där vi kommer ifrån. Alltså ni ser, här är massa olika typer av bröd och så. Men här på utsidan där ni kom, eller vi kommer ifrån, så är det då en hel hög med, jag ska se om jag kan gå förbi Asien. En hel hög med varma grejer. Allt från pommes, kyckling, vad var det, sauteed, grönsaker och sen pizza och så. Här är min tallrik. Grekisk sallad, jag tog lite annat, vattenmelon och så. Kyckling, frågetecken. Lite grönsaker, pommes, jag tog lite, det var pizza tror jag. Och lite vin och lite cola. Fredrik, ja, han har börjat innan mig. Ja, det enda jag tog skillnad från dig, det är ju, jag tog tonfisk också. That is nice, Deezer. Vi är tillbaka på lilla rummet en stund. Jag är så jävla trött efter i natt. Så nu ska jag, Fredrik vill inte, men jag ska i alla fall lägga mig och sova en stund. Bara inte superlänge, men en timme eller två. Vi åt lunch ju, och efter lunchen så kom våran TUI-guide. Alltså de är inte på hotellet hela tiden längre. Men våran TUI-guide kom och han hjälpte oss att boka safari. Har vi köpt nu?
gjort? Dykning och snorkling. Och imorgon så ska vi in till Stonetown med en guided tour, eller hur? Privatguidad tur. Så det kommer ni få följa med på i nästa vlogg. Men dagen är absolut inte, vad är klockan ens? Den är, känns som att man har på hela dagen. Klockan är två. Det känns som att vi har varit här i 16 dagar typ. För att den här, hela det här dygnet har varit så himla konstigt. Men vi landar ju här vid 07. Så att det har varit många timmar nu. Fett konstig dag ändå. Men nu ska jag vila en stund. Sen ska vi ge oss ut i poolen och sånt igen idag. Det blir bra ju. Ja. Mm. Hallå på er. Jag har precis flyttat hela kroppen. Det är Fredrik också. Vi har tagit en nap. Nu ska vi se vad jag letar efter. Jag har tagit en nap nu på sammanlagt kanske det är lite mer än 2 timmar sedan jag pratade med er. Jag tar ett annat solskydd som inte jag har testat. Det här är, jag har jättemycket solskydd med mig. Och ändå börjar jag oroa mig redan att vi inte har tillräckligt med oss. Men det får ju lösa sig. Det här är Nivea Sun SPF 50. Men vi har i alla fall vilat och tagit det lugnt. Klockan är 16 och någonting. Nu? 16 och? Ja, någonting. Och vi ska gå ut till poolen nu en stund. Till den stora poolen tänkte vi. Planeten kanske frukteskål. Dricka en öl eller två. Bara ta det lugnt, helt enkelt. Den här kändes ju skönt. Tåget tillräckligt, det känns inte som att jag gjorde det. Vi är bara en stor mayhem utav solskydd nu. Den här resan kommer bara vara jag som smörjer in med solskydd. Margareta som smörjer in sig med solskydd i 652 minuter. Det är inte riktigt lika mycket sol nu, direkt sol, men jag tror inte vi ska bli lurade. Den är bara 16 här inne. Nu tänker man så här, nu har det blivit lite kallt ute. För att AC står på typ 20 plus grader någonting. Men ute lär det vara fortfarande pessvarmt. Kör lite, oj oj. Lite SPF 30 på läpparna också. Ta den som var öppen. Hej älskling. Hello. Hur mår du? Bra. Är du trött? Lite grann. Var det skönt att sova? Ja. Vad bra. Glömma sig lite en stund. Nu gjorde du väl. Det gjorde det verkligen. Det var lika varmt ute nu du. Men solen är inte. Det är som ett stort regnmål tänkte jag säga. Nej det är det inte. Det är ingen idé att filma där. Men det är som ett stort moln där precis. Som håller solen borta lite grann. Men it is very warm. Eller hur? Ja. Time for the pool. Väldigt ansträngande dagen då. Eat some food. Sleep. Take a bath. Men det är också gott. Vi har ju en temperaturökning på 40 grader sen vi lämnade Sverige. Nej, gud vad dramatiskt det. Max 38. Nej, men jag fattar. Verkligen en stor skillnad. Kroppen tar stryk på det. Så mina fingrar är så svullna. Jag får inte ha min ring på mig, ingenting. Vad var det? Det är bra. Jag tror det var fågelskit. Men det var något annat. Nej, jag fick ta med min förlovningsring och allting efter halva resan igår. För att vi... Ja, därför att det är så svullen så det finns inte. Men du är inte så svullen, sa du, om fingrarna och så? Lite grann, det känns lite grann. Ja, jag väljer det. Här har de ett, en fågelbur med vad jag tror är papegojor. Jag är ganska säker på det. Den sa hallå. Hallå? Nu står vi här och tittar ut mot vattnet. Och kolla, här är det en bar med jacuzzi. Som vi ska bada i. It's going to be nice. De har startat den till oss men det tar en liten stund då. För att göra i ordning liksom. Men alltså wow, vilken utsikt. Här sitter vi nu. Fredrik dricker en mojito. Var den god älskling? Ja, jättegod. Jag vet inte riktigt vad jag ska hålla när jag är blöt men. You look really nice. Men ni ska få se vad jag har kokat ihop hörni. Ska vi se här. Eller jag har inte kokat någonting men. De har kokat ihop åt mig. En pina colada i en ananas. Är det något sjukaste du har sett, Fredrik? Ja, det är det. Här sitter vi och bubblar i vårt eget solskydd. Nu har vi här uppe var baren med jacuzzin. Vi har suttit där i 1,5 timme nu. Och nu ska vi känna på vattnet. Både jag och Fredrik har badskor på oss. Så det bara går rakt ut. Nu blir det bra, tror jag. Jag vet inte hur jag har lyckats, men kolla, jag har liksom bränt delar utav mitt ben. Jag måste liksom ha smörjt mig dåligt.
Nu är Fredrik och hämtar handdukar för att vi ska bada lite i den här poolen innan vi går tillbaka till hotellrummet och gör oss lite i ordning för middag. Här kommer min skönhet. För ungefär 10 minuter sedan så var det väldigt ljust. Nu är det mörkt. På 10 minuter. Men så fint. Och om vi väl följer med in här. På insidan. Hello. Jag vill gå ut. Nu har jag klätt på mig lite grann. Är du naken? Nej. Då är det lugnt. Då får du vara i bild. Jag bara, kom inte in naken. Jag har tog en klänning som jag har. Den här är ifrån. Jag har ingen jävla aning. Kan du ta det på? Kan du kolla den här? Pernilla Wahlgren. Ah! Gekos. Det här är Pernilla Wahlgren och Gekos kollektionen. Jag kunde inte komma på det. Jag ska smörja mig lite med den här. Det är After Sun Mousse ifrån Ebu. För att jag visade lite innan, men jag vet aldrig vad man tar med. Jag har liksom lyckats bränna mig så jävla sporadiskt på benet. Så jag ska testa den här. Oj. After Sun Moussen. Åh, oh, vad kylande den var. Oh. Okej, lite snea kanske. Vi får se om jag kan röja upp det. Är ni mindre snea? Är ni mer snea? Ja, ni. Vi kan kalla mig vloggqueen. Vi har i alla fall jättefin stor och fin dusch och så. Det tycker jag, det värderar jag väldigt högt. Nu ska jag smörja mig bara lite grann. Jag sätter på rätt, jag tog en klämma. Jag hade tänkt att jag skulle sminka mig så, men alltså. Det är bara inte, alltså det är första kvällen. Både jag och Fredrik är trötta efter resan. Är du väldigt trött nu, Fredrik? Inte väldigt, men... Trött. Så jag kan gissa att idag blir det nog bara middag. Och så kanske lite bara mys här hemma liksom. Eller här hemma, ja. Men jag ska smörja in mig lite grann i alla fall. Jag har med mig alla mina såna här favorit. Du vet, reseförpackningsprodukter. I mängder. Jag har lite fullstorlekar också, som Good Jeans ifrån Sandy Riley, lite Medicaid och så. Men nu ska jag bara smörja mig lite grann så att jag inte är så torr. Jag har ju tvättat ansiktet redan i duschen då, för att få bort allt solskydd. Det där är lite så att jag vet att min hud kommer att balla ur nu när det blir så mycket solskydd. Jag börjar i alla fall med hyaltonen ifrån Dr. Shurikul. Sen kör jag direkt och skakar Vegan Kombucha Essence ifrån Dr. Shurikul också. Alltså de här två produkterna i ministorlekar är det bästa som har hänt mig. Alltså på riktigt. Jag är så himla nöjd över dem. Nu ska vi se. Det är inte så noga nu. Jag vill bara kläppa in lugnande, vårdande grejer. Så min hud kan återhämta sig efter all vatten, saltvatten. Åh, allt sånt. Så klappa och smek in. Jag låter den här sitta bara några sekunder innan jag också går in med propolis. Oj, jag hällde ut kombucha med den. Propolis serumet ifrån Dr. Shurikul också. Och sen tror jag att jag avslutar med Royal Vita Propolis. Nej, vet du vad? Jag ska köra nattkrämen eller nattmasken ifrån Sensai. Det här är typ den största produkten jag har. Och alltså jag kan inte åka utan den här nu. Det här är liksom... Oh, holy shit. Det här är så jävla dyrt. Jag kan inte med gott samvete prata om det, men jag kan inte heller undvika den för att jag älskar den. Så jag låter den sjunka in lite och så. Och sen ska jag ta lite perfume. Jag har bara med mig några resestorlekar. Det här är mina mest somriga dofter. Det här är Nux. Deras Le Parfum Floral. Det är typ en blandning mellan kokos, lite blomma. Ja, den är superhärlig i alla fall. Jag fick den i någon kalender eller något, tror jag. Att jag fick lite osäker faktiskt. Alltså älskar den här från Sensai. Jag glömde tyvärr spatel hemma. Jag tvättade ansiktet, tänkte säga, jag tvättade fingrarna en extra sväng innan jag petade den här, så jag kan inte släppa bra den här. Jag lägger inte på ett så jättetjockt lager nu för att vi ska ju fortfarande gå ut, men som ni ser så förut så har det blivit helt mörkt, så jag skippar solskyddet för att alltså det är kväll nu och på natten we don't need it. Och det blev mörkt så himla fort. Jag är ändå chockad över hur fort det blev
mörkt alltså. That's nice. Jag slappar också på lite franserum från Rapid Lash och sen ska vi iväg till restaurang. Alltså gud, det enda negativa, och vi förstår verkligen varför, jag hoppas att ni hör trots att det blåser, det är att poolerna stänger vid 19. Så efter klockan 19, vilket klockan är typ nu, kolla, så får man inte bada då i poolerna. Och det är väl lite synd, men jag förstår ju varför. Det måste ju vara en säkerhetsgrej, Fredrik, eller hur? Det bör det vara. Alkohol och så, tänker jag typ. Oh, wow. Nu är vi tillbaka till maten och nu är det international buffé, så det är allt möjligt som vanligt i det varma och hur mycket som helst här inne. Så nu ska vi ha en riktigt trevlig kväll, jag och Fredrik. Och ni kanske ärligt talat inte får följa med så himla mycket mer. Because I wanna spend it with him.